Lite prat om Pythagoras sats som jag skulle tro är repetition. Att ni har haft något sånt tidigare, antar jag. Formelbladet finns det en formel för Pythagoras sats. Och Pythagoras sats handlar alltså om när vi har rätvinkliga trianglar, det vill säga vi har en 90-graders vinkel som vi har här. Vi har ju två raka sidor som kallas för kateter, som kallas för AB här. Och så en diagonal, den längsta sidan som kallas för hypotenusa och den är C här. Nu. Och då gäller att den ena katetern är upphöjt till 2, det vill säga A upphöjt till 2 plus B upphöjt till 2, den andra katetern, är lika med hypotenusan upphöjt till 2, alltså C upphöjt till 2. Så det är våran Pythagoras sats, våran formel som vi ska jobba med. Vi ska kolla några exempel. Vi har alltså en rätvinklig triangel där vi har en katet som är 8, en katet som är 10 och en hypotenusa som är x. För det här har man ju vänt på den. Snurra runt den lite grann. Att om vi skulle vända på den som den ser ut på själva formen så ser det ut ungefär så här. Och då har vi 8 här och så har vi 10 här och så har vi x här. Och då var ju det där A, det där var B och det där var C. Så då tar vi A upphöjt till 2, alltså 8 upphöjt till 2 plus B upphöjt till 2 som är 10 upphöjt till 2 är lika med C upphöjt till 2. Fast vi skulle inte ha C, vi skulle ha X. Såklart. X upphöjt till 2. Löser vi det för hand, nu tar vi 8 upphöjt till 2 som är 64. Plus 10 upphöjt till 2 som är 100. Det är lika med X upphöjt till 2. Plusar ihop dem så vi får 164. Lika med X upphöjt till 2. Och sen för att ta reda på x så måste vi ta roten ur 164. Och det fixar vi ju inte i huvudet, eller i alla fall inte jag. Vi måste ta roten ur 164. Och då blir det så konstigt. Vi vill avrunda och få ungefär 12,8. X är ungefär 12,8. Och när det är så att vi måste ha räknare, då har vi ju tillgång till GeoGebra. Så vi kan ju faktiskt lösa den här ekvationen genom att skriva en lös. Alltihop på en gång. Det vill säga. Och så får man ju två olika svar för att man får ju både plus och minus när man ska ta roten ur. Men minus är aldrig aktuellt för det är ett avstånd, en sträcka, alltså 12,8. Vad det? Vi tar B. Då har vi alltså katet upphöjt till 2. Plus den andra kateten upphöjt till 2. Är lika med hypotenusan upphöjt till 2. Och nu kan vi ju se direkt att det här kommer att bli jättesvåra siffror att ta i huvudet. Så vi kör direkt ändlös. Och då kommer vi att få någonting. Bort det. X11 och 17. Och då får vi ungefär 13,0 får vi väl avrunda till.
eller 13 bara. Så. Sen ska vi på nästa exempel avgöra om trianglarna med följande mått på sidorna är rätvinkliga. Och rätvinkliga är de ju om Pythagoras sats fungerar. Det vill säga, vi antar att vi har en rätvinklig triangel. Då är ju de två kortaste sidorna i kateterna, det vill säga 15 och 20. Och den längsta är hypotenusan. Och då testar vi om Pythagoras sats funkar. Kateter upphöjt till 2 plus kateter upphöjt till 2 är hypotenusan upphöjt till 2. Så vi testar om det blir samma svar. Så det där får vi till 625. Och så testar vi 25 upphöjt till 2 och ser vad det blir. Också 625. Alltså är den rätvinklig. Vi får 625 är lika med 625. Och då blir svaret ja, rätvinklig triangel. Den är lite klurigare. Nu har vi en parallelltrapets. Och då kan man ju fundera, vad har det med Pythagoras att göra? Det är ju ingen triangel här. Vi ska beräkna sidan AD, det vill säga den här sidan, den kallar vi för X. Ja, vad hjälper det oss då? Jo, om man tänker sig att vi gör så här, att vi delar av den. Då får vi en rätvinklig triangel här, va? Och den här sträckade, den är ju också X. För det är ju höjden på parallelltrapetsen. Och då är frågan, kan vi göra Pythagoras på triangeln här nu? Ja, vi har inte den här sidan. X ska vi räkna ut, då måste vi ha hypotenusan och den andra kateten. Men om hela basen här är 29 och toppen här uppe är 17, då borde ju den här vara 12, va? Så då har vi ju en Pythagoras sats triangel här, det vill säga X upphöjt till 2. 12 upphöjt till 2 är lika med 19 upphöjt till 2. Och det där blir ju svåra saker, så vi tar en lös. Och då får vi ungefär 14,7. Eventuellt avrunda till 15. Så en liten introduktion eller repetition kanske till Pythagoras sats.